3217 beräknar sträckan x. Så har vi x där. Det vi, vi tar eh, transversalen, då, längden, så vi måste använda eh, topptriangelsatsen. Så har vi x. Så satsen säger så här x är med 30. Är lika med, nej 3,0 inte 30. Och sen har vi 4,0 dividerat med det hela den här så har vi 4 och 2 där. Så har vi 6,0. Det blir så här med 3,0. 3,0. Så har vi den här blir 1, så har vi x är lika med. Jag vill 12 dividera med 6 är 2,0 cm. I B, jag skulle visa att, äh, har jag gjort det innan den här? Äh, att jag, äh, jag har löst, ja det här har jag inte visat. Och jag kan visa kanske den här. Metod 1 då, topp-triangel-satsen kallar vi. Så har vi x dividerat med x plus 6,5 är lika med 2,0 dividerat med 2 plus 5 är 7,0. Om vi multiplicerar båda led med, eh, så vill jag ge plats lite här, eh, är lika med 2,0 dividerat med 7,0. Om vi multiplicerar båda led med x plus 6,5 x plus 6,5 så får vi den här, 1 så har vi x är lika med. Om vi multiplicerar in så har vi 2,0x. Är därmed 13, med. 13,0. Dividerat med 7. Så multiplicerar vi båda led med 7,0. 7,0. 0. 0,0 där också. Då har vi 7x. 0x är lika med 2,0 x är därmed 13,0. Subterar där vi 2,0x 2,0x så har vi 5,0x är lika med 13,0. Nu är därmed 5,0x är 5,0 bara. Så har vi x är lika med 13,2,3,5 delar är 0,6 2,6. 2,6 centimeter. Jag ska lösa den också med transversal satsen. Transversal. Satsen. som säger så här Den lilla dividerad med den, en del av den, en del av det stora. Jag lika med den lila också, dividerad med det stora. Så att om vi multiplicerar båda med 6,5 så var det ta plats igen. Jag glömmer hela tiden. Lite plats vill jag ha. 2,0 dividerar med 5,0. Så här vi multiplicerar vi med 6,5 båda led. Så x är lika med 2 multiplicerat med 13,0. Nu är 5,0 så får vi också 2,6 centimeter. Eh, som ni ser, topptriangel kan vara krånglig om man vill använda den ibland. Men man måste vara, man blir tvungen att använda den ibland. Men eh, transversalsatsen är som sagt det är lite förenklad, topptriangel